Två tips om livet varje dag. 1. Var snäll mot djur. Visa respekt och omtanke för djur och behandla dem med vänlighet. Att vara snäll mot djur och behandla dem med respekt och omtanke är en viktig del av att vara en ansvarstagande och medkännande individ. Djur är levande varelser som förtjänar att behandlas väl och att få leva ett liv fritt från lidande och misshandel. Genom att visa vänlighet gentemot djur visar vi också vår medvetenhet om att de har sina egna rättigheter och att vi har ett moraliskt ansvar att skydda dem. 2. Ge dig själv utrymme att växa, var öppen för att utmana dig själv och lära dig nya saker för att växa och utvecklas. Att ge sig själv utrymme att växa är en viktig del av personlig utveckling och framsteg. Genom att vara öppen för att utmana dig själv och lära dig nya saker kan du expandera dina kunskaper och färdigheter på olika områden i livet. Det finns flera sätt att skapa detta utrymme för tillväxt och utveckling.